Först får vi skriva under en lapp där vi går med på att uppleva sånt som kan framkalla rädsla. För alla är vi ju rädda för något. Men här på Helsingfors stadsmuseums nya utställning Rädslan får vi konkret möta både andras och våra egna rädslor. Vad har inspirerat dig i det här verket? Egentligen så har personliga saker inspirerat mig, så här psykiska sjukdomar, men jag har inte velat ta fram det här i själva arbetet för att jag vill liksom låta människorna själv kunna se dem själv i verken. Och det ska inte handla om mig. Det finns en teori som säger att utan amygdalan skulle vi inte känna några rädslor. Men det är också bara en teori. Jag har gått ganska mycket in liksom i mina egna rädslor och ångest. Vilket är ganska tungt och svårt, men också försöka ha liksom ett avstånd till det. Jag vill lämna också plats för fantasin. Så att det funkar lite som Rorschach, de här bläcktesten. Ja. Att när du ser dem så ser du på dem liksom med ditt eget, från ditt eget synvinkel. För att vi alla ser allting på våra egna sätt.